Jag är intresserad av annonsen. Vilken annons? Det blåser så jäkla mycket så det är... Du säljer per mobil. Jag tänkte till min farfar, han fyller 80 snart. Alltså han är skitpigg och så. Men vad vill du? Va? Vadå vad vill jag? Är du intresserad av per mobilen? Ja, men varför behandlar du en kund så otrevligt? Nej, men jag blev lite misstänksam här när jag ringer på dolt nummer och... Ja, men jag visste inte ens att jag hade dolt nummer på. Ja, ursäkta mig liksom. Vadå, ska jag be om ursäkt bara för att jag råkar ha dolt nummer på? Nej, du liksom, du har jättetråkigt ton mot mig. Ja. Fortsätter du så här så då är det inget kul alltså. Nej, förlåt. Okej. Hej, mitt namn är Adam och jag såg annonsen om det här fotbollsspelet du säljer. Är du intresserad på det? Jag är intresserad, yes. Alltså jag är ju väldigt så här fattig student så jag har inte så här jättemycket pengar. Så okay, hur mycket har du tänkt att betala? Nej, jag tänkte mer liksom jag har lite så här frukt, apelsiner, mandariner och så om du behöver frukt och så. Jag behöver inte faktiskt någonting, jag behöver själva pengarna. Alltså du får mer pengar för en toa än en häst. Jag har faktiskt så här hästmat hemma om du skulle vilja ha det, för att det kostar ju jäkligt mycket med hästmat och då slipper du köpa hästmat om jag ger dig hästmat. Hade du häst? Nej, jag har ingen häst. Men vad sa du nu? Du sa något om häst förut. Men jag sa. Ja, du sa något om häst. Men vad vill helst ha? Häst eller fotbollsbord? Svår fråga. Men varför du pratar om hästen? Jättekonstigt. Ja, nej, jag vet inte vad du menar. Men alltså, hästen. Säljer du hästen, eller? Nej, jag säljer ingen häst. Va, vilken häst pratar du om? Jag orkar inte att prata med dig faktiskt. Va, vadå? Jag är 2500. För hästen? Vad sa du? Jag orkar inte att prata med dig. Men vad sa du? Jag har 2500 på den, inget. Men hur mycket ska du ha för hästen?